En ny telefon från Apple. Den nya iPhone. iPhone, telefonen som gör mycket mer än bara ringer. Den får plats i din ficka. Just det, den första portabla telefonen. Inte övertygad än? Fråga då våra nöjda kunder. Vad fan, en iPhone? Alltså, nej, den är inte dålig, men den har... Den är underbar. Den är fantastisk. Den är mer vad jag någonsin kunnat önska mig. Kan jag få mina pengar? Vad tycker jag om den? Jag ska berätta vad fan jag tycker om den. Det är sämst. Den är magisk. Det är den bästa telefonen jag någonsin har sett. Svindlande låga priser. Missa inte chansen att köpa en iPhone idag. Idag! Idag!